Eurovision Song Contest. Hej! Hey. Hallå! Jag hade en hel kör här som brukade klappa händerna till alla vinnare. Men de är liksom iväg och gör lite grejer nu. Jag vågar säga att Sverige gör de absolut bästa Eurovision Song Contest ever. Ingen gör Eurovision som Sverige. Och nu fick ni en kristall. Hur känns det? Nej, vi är så otroligt glada och stolta. Framförallt över programmen. Men det här är också otroligt kul att vi får uppskattning av de övriga i branschen. Det är jätteviktigt. Vilket har varit det bästa Eurovision-året? Om ni var tvungna att välja. Ja, det är nog bättre att Christer svarar på den. Men jag tycker att 2016 var fantastiskt. Nickar instämmande. Ja, 2016 är det absolut bästa ever. Beskriv lite det här gänget som jobbar med programmet. Det är ju en hel del. Det är som en liten skolklass. Ja, det är det. Det här, det är alltså vårt core team. Och så är det Edvard och Daniel som skrev manus åt Petra och Måns. Det är, ja, det är väl lite så det var. Det var vi som liksom satt där i 11 månader och knåpade och till slut fick ihop det där. Inte bara programmen utan även stadens aktiviteter, alltså med Euroclub, Eurovillage, alltihop. Hela upplevelsen för alla som var här var fantastisk. Alla länderna var oerhört nöjda med vad vi hade gjort och det är det viktigaste. Hade ni det på känn lite grann? Tänkte ni liksom att vi har det här. Flera 100 miljoner tittare, Måns Zelmerlöw och Petra Mede. Vi kan inte vinna. Eller kanske bara var jag som tänkte så. Vi satt här 2013 också. Vi räknade inte med någonting. Stort grattis Eurovision Song Contest. Klackarna i taket som bara ni diskodivor kan. Tack snälla. Välförtjänt. Jag säger det, ingen gör Eurovision som Sverige. Det är klart vi ska ha pris för det liksom. High five. Precis, high five med Eurovision. Det är stort för en fjolla som mig. Den här handen kommer jag aldrig tvätta. Och det är ryggdunkas och klappas. Wow. Så mycket bättre och Eurovision Song Contest. Det är ju lite av mina favoritprogram. Det är klart att man kände liksom. Vilka kommer vinna? Det var lite svårt. Ja,